Ola-Conny, som tidigare jobbat som murare, har semester och ska idag bättra på skorstenen hemma på sin Hallandslänga. Jaha. Nu ska vi se här. Nu ska jag ju laga den här skorstenen innan den blir helt underkänd. För så jag inte fixar det här så är det risk att den kan rasa. En vinter till pallarna inte. Och så kan den bli otät. Nu måste jag ta tag i det, för nu har jag hjälpt för många vänner. Så att jag måste tänka på mig själv nu. Försöker blanda allt i ett svep, slippa hålla på och gå upp och ner. Det får liksom inte vara som välling, utan det ska vara som en tjock bröddeg ungefär. Och det är en konst att kunna blanda det rätt. Men desto mer man rör i det, desto lösare blir det. Men nu ska vi se här, jag måste hålla på en stund. För blandar man inte det rätt så blir det inte bra där det ska vara. Det är inte riktigt rätt än, det är för löst. Det är kanon. När är det som mest kritiskt i processen att blanda till det? På gammalt språk så sa man en sup för mycket, sen blir det katastrof. Om man bara har en sup för mycket vatten, om man säger så, va? Så blir det löst med en gång. Så det är små marginaler. När man väl har fått det bra så tycker man att det är segt. Va? Och när det väl går i blandaren en liten längre tid, va? Så tycker man att det är dåligt. Häller lite vatten, sen blir det katastrof. Och sen får man hälla ännu mer sand och till sist rinner blandaren över. Du är rädd att du ska ramla ner? Nej, det är ingen fara. Jag har koll på läget. Det här är ju ingenting. Här ska jag laga. Och här ska jag fylla i. Jag har knackat bort en del som är löst. Man lägger på i omgångar. Shit. Men sånt här är ett jädra klabb. Som tur är det så högt upp så det är ingen som ser det. Är det skönt att få det klart sen kunna njuta sista dagen av semestern? Ja, det är skönt. Då kan man sitta och äta middag och snacka skit med kompisarna utan att vara bekymrad. Och veta att man har gjort ett gott jobb på semestern ändå i slutändan. Radion, det var ett meddelande till Björg och Sebastian Smetsrud. Ett meddelande till Björg och Sebastian. Ikväll spelar Drängarna i Ullared och Morgan har tagit eftermiddagen ledigt för att hinna till frisören. Vad händer nu? Nej, nu ska jag sluta. Nu ska jag väga och klippa mig. Och jag brukar faktiskt klippa mig när folk säger till mig. Det brukar vara tjejerna på min avdelning säger till mig att nu är du för långhårig. Och då brukar jag ha vissa signaler om det och då får jag gå och klippa mig nu. Så, då slutar jag för dagen. Ja. Vad brukar du lyssna på för musik när du kör? Jag brukar oftast köpa de här samlingsplattorna, Absolut Music och dem. Sen är jag så pass omodern på all musik så att jag hänger inte med vilka det är som spelar. Eller så där, utan ibland glider jag bara in i vissa låtar som jag tycker är bra och så, där, och så följer man dem och så där. Oftast blir det Absolut Music. Är man lite nervös nu minuterna innan man ska klippa sig? Nej, det har jag inte ont av. Det är värre att gå till tandläkaren eller någonting sånt där och veta att man har många hål eller någonting sånt där, men frisören har jag inte ont av.
Tjena. Tjena dig. Har du en klipptid nu? Jajamän. Kvart över fyra. Vad bra. Varsågod. Tack. Ska vi tvätta håret först kanske? Ja, det kanske det behöver vi göra. Jajamän. Då går vi till schamponeringen. Varsågod. Morgan är hos frisören och klipper sig inför kvällens konsert med Drängarna. Har du haft många kunder idag? Jajamän, det var ganska mycket att göra idag faktiskt. Ja. Det var ett tag sedan du var här. Det är inte så ofta jag klipper mig. Nej, jag förstår det. Då får vi gå till stolen igen. Ja. Oj. Så. Shoot. Nu har det gått med tjejerna. Nej du, jag har inte kollat in läget så mycket utan jag har legat lågt så att jag har inte träffat någon sådär. Kommer säkert. Ja men. Ska vi ta lite vax eller gelé? Ja, det går bra. Ja. Får vi se vad damerna kommer du säga. Jajamän. Vi håller tummarna. Ja, jag ska ge er bra besked nästa gång jag kommer och klipper mig. Det gör du va? Jajamän. Det har varit någon resultat. Ja, visst. Det är jämna pengar. Så, tack så mycket. Det är bra. Varsågod. Ha det gott. Det är bra. Ja. Hej. Hej då. Hur känns det, Morgan? Jo, det blir helt okej nu. Det är gött att vara nyfriserad i sommarvärmen då. Det blir lite varmt. Och sen så är folk på mig. Har du klippt dig? Har du klippt dig? Det brukar vara så där hela tiden då. Alla tjejer och så där då tycker liksom att... Jag har blivit skitsnygg då och oftast så brukar jag bli det när jag klipper mig. Jag hoppas jag har blivit denna gången med. Så, då var det det. Ola Conny är klar med skorstenen och ska nu ta ett efterlängtat bad med hunden Wolf innan det är dags för festligheter med Morgan. Det är typiskt. Det ser ju roligt ut. Men jag hade tänkt att jag skulle bada nu men jag får vänta. Jag har ju badbyxor. Jag passar liksom inte in. Ja, man kan inte ha flyt alltid. Men de måste la tröttna någon gång. Jag vill liksom inte störa dem när de badar. Jag kommer med badbyxor och kanske de skäms över att vara nakna. Men de kan inte stå där och frysa. Jag byter nog om så länge. Men nu är den här.
solen skiner, kanske bara idag. Nyklippta och nybadade är vännerna Morgan och Ola Conny redo för en utekväll i Ullared. Ja, Morgan, vi får nog spela varje gång vi åker och spela eller åker upp och dansar och så brukar vi alltid spela dansmusik. Jag har ingen dansmusik. Nej, du har ingenting. Nej, det var ingen bra. Du har CD-skivor med ibland, Morgan, va? Ja, det är CD-skivor detta. Är det? Ja. År tusan. Är det blandmusik? Ja, det är alltså musik. Jaha, då har vi inte långt två. Tack så mycket. Det ser gott ut det här. Det var länge sedan man åt så fin middag. Var det gott? Jag har inte börjat än. Kanongott. Jaha, det var det. En timme och varsin öl senare är det äntligen dags för kvällens höjdpunkt. Drängarna. Så ska det låta. Hej, nu är vi här igen. Trots att det var länge sedan. Kom igen! Vad säger ni om kvällen, grabbar? Det har varit perfekt. Det har varit roligt. Mycket, kom mycket folk på slutet och sådär, så det var väldigt roligt. Ja, jätteroligt. Det var lite segt i början, men sen när de satt igång och började spela och så blev det ös. Väldigt mycket ös, som man säger. Femmans växel. Vi får lägga tag och gå in igen, va? Ja, vi går längre en liten stund till. Ja. För Ola Conny är det också sista dagen på semestern. Och dags att fylla på förrådet lite. Ska vi göra nu, Ola? Nu ska jag handla. Och samtidigt är det rätt kul att komma tillbaka så här fast man har semester. Och så kan man träffa sina arbetskamrater och prata lite med dem. Det är lite socialt faktiskt. Vad ska du börja handla för något? Jag måste faktiskt gå ner i källaren och hämta kattmat. Du får bli en sån här. Det är bra. Nu ska vi upp i butiken. Nu måste jag handla lite livsmedel. Nej, jag ska ha en målarpensel först. Han är precis lagom. Man ska börja måla lite runt fönster och såna här grejer. Småpilla lite. Nähä, nu måste jag gå till brödavdelningen. Hallå? Har du? Det går bra idag. Ja. Är du orolig att de inte sköter brödavdelningen du är borta? Ibland kan det hända att man retar sig lite på det. Att det där borde kanske vara lite bättre då. Men de sköter det ju bra. Det är en liten yrkesskada man har. Ja, som du ser här nu så måste jag gå här och pilla lite. Hönekaka skulle vi ha. Ja, det var slut där ja. Då skulle man egentligen dra fram detta här. Men som sagt, det gör ju mina kompisar. Jag brukar alltid göra så här att matvaror i en korg och alla såna här målargrejer och djurmat i en korg. Ibland kan jag känna att det luktar mycket kattmat och så är jag rädd att det sätter sig i brödet liksom.
Nej, jag tror faktiskt att jag har fått med mig det viktigaste. För jag går ner till personalköp. Morgan, som idag jobbar med att packa upp varor, har också fullt upp idag. Fasen, stanna isen idag. Tänker du när du jobbar liksom? Man hinner inte tänka så mycket för att man har så mycket frågor och sånt vid sidan om så att man blir ju avbryten hela tiden av kunder som kommer och frågar produkter och sånt där. Har du något tricks för att lasta upp snabbare? Vissa river ju upp kartongerna. Jag till exempel skär upp dem här och grejer och där grejer. Nu för tillfället så tror jag ett, vad kallar man det? Det är sån här flytande tvål kallar man det. Skärlass är inte riktigt min stora grej. Skära runt kartonger och såna här grejer. Vissa gillar skärlass och de tar ju det grejer. Har du mycket att göra, Morgan? Ja, här är en del. När det är lite stressigt och man har mycket att göra. Ja, det är det. Tiden flyter ju rätt mycket fortare. Rätt som det är så kollar man på klockan. Oj fasen, du skulle städa. Och nu är klockan 3. Nu har du bara en timme på dig att städa då va. Och då är knappt man hinner det utan då får kvällspatrullen då ta över då och greja då. Kommer du hinna idag då? Ja, det gör jag. Det är plus minus noll att jag hinner med det. Ola Conny är klar med shoppingen och ska nu ner till personalkassan för att betala. Hej Ola. Hejsan. Så det är till att vara semesterfirare nu då och då kommer man hit och handla. Det är ju fint. Ja, man måste ju leva hemma med. Men du, Ola, visst är detta en anstrykare? Den kostar 5,95 tror jag då. Saknas den i systemet? Nej, Ola Conny, han har ju inte fattat någonting. Men man ska ju ta en sån med en sträckor på då. Okej. Det har ju Ola Conny missat. Ja. 8,95. Det var för dyrt. 8,95? Jag tycker det var lite smådyrt, men det får gå hem. Nej, men du, nu sa jag fel. Vad blir det? Den kostar ju genast 14,95. 14,95? Nej, Ola Conny, skärp till det. 5,35. Ja, det var det jag visste. Tack så mycket. Ja, varsågod. Vad kostar den då? 5,95 var det va? Så, de här grejerna kan man lägga här. Det är bökigt det här med att packa varor. Det är alltid lika jobbigt varje gång. Jag packar ner varor. Nu har jag fått med mig allt ro. Okej, du får ha det så bra. Tack så bra. Hej. Ola Conny åker hem till sin Hallandslänga med alla varor, men kommer tillbaka lite senare för konserten. Morgan har lite kvar att packa upp innan han och kollegorna kan stänga för dagen och njuta av sång och musik. Ursäkta mig. Ja. Finns det inga disktrasor? Disktrasorna, de finns där nere. Höger i mitten där nere. Okay. På kemavdelningen hittar du det. Jättebra. Tack för hjälpen. Men känner du att du gör ett bra jobb här på GKs? Ja, det kan man nog säga. Ofta får vi ju väldigt mycket beröm av företaget också. Vad händer ikväll då? Nej, ikväll så har hela företaget bjudit in oss till Digilo Digilay. Och det är massa artister som spelar här då, Ullare då och grejer. Och anledningen till att de gör det är typ att vårförsäljningen har gått bättre än väntat då, så att ledningen tyckte att de ville
ge oss en gest. Eftersom varuhuset slog försäljningsrekord redan i våras har Boris bjudit hela personalen på den årliga Diggiloo-konserten. Morgan väntar in sin vän och kollega Ola Conny som är på väg till konserten. Hallå Morgan! Tjena! Vad tycker du om föreställningen än så länge? Ja, den har ju varit väldigt bra hittills tyckte jag. Tjena! Hur känns det så att avsluta sommaren med en sån här evenemang? Ja, det känns bra faktiskt. Så passar ju denna grejen, den kom ju helt suveränt. Ja, det känns väldigt bra, det är positivt. Det är en liten morot, kan man säga. Jag själv hade jag nog aldrig gått på en sån här föreställning annars om man inte hade blivit bjuden. En av varuhusets riktiga trotjänare är Ola Conny. Han har just avslutat sin semester och det är första dagen på jobbet efter sommaruppehållet. Här har han jobbat i 12 år och hans främsta uppgift är att ta hand om brödavdelningen. Hur känns det Ola Conny? Jo, det känns bra faktiskt. Man är motiverad och man är på hugget och får träffa sina kompisar och träffa trevliga kassörskor och så. Flörtar du lite på jobbet, Ola Conny? Nej, det tror jag inte. De vill gärna prata, men jag har inte pratat hela dagen. Annars kan det ju bli fel varor, fel hylla, va? Det funkar inte. Brödet framför tjejerna? Ja, det kan man säga. Här ser det ut som vanligt. Och skorna står kvar. Det var ju bra. Den är viktig att man har, för annars så får man tillsägelse. Det ska ju synas vem man är. Hej, nu måste jag upp och träffa mina kompisar och jobba lite. Nu känner man sig på hugget, det ska bli roligt att packa upp nu. Förutom suget att komma igång med upppackningen av bröd är det ju också trevligt att träffa gamla jobbarkompisar. Hej, hur är det? Det är bra semester. Ja. Det var segt att komma igång, va? Det var segt. Ja. Ja. Men vi ska får... du hänga med ut och äta idag, eller? Eller äter du fisk eller? Ja, det gör jag. Det gör jag ju. När ska du äta? Nej, vid tiden. Jag kanske går ut, men det får jag se. Vi kan hålla kontakten. Ja, det kan vi göra. Vi syns i butiken. Jajamän. Ha det så bra så länge. Det är bra. Hej, Olle. Hej. Det är härliga tider. Ja, visst. Jajamän. Morgan har redan varit igång och jobbat någon vecka, men lite ledighet har han allt hunnit med. Kan du sammanfatta sommaren? Jag vet inte hur man ska sammanfatta sommaren. Man kan ju sammanfatta den som på det viset att man har varit i Skottland och att man har fått gjort i trädgården och att det har fungerat bra på Sunnoräng och på avdelningarna och att vi har inte haft några olyckstillbud, till exempel något nämnvärt, utan allting har flötet. Nackdelen med sommaren är att faktiskt jag inte tagit ett enda dopp i svensk havet än. Men är det kul att jobba här när det är så mycket folk? Jag har inte ont av det, jag tycker det är roligt. Det är nästan värre i lågsäsong, hej! När det är väldigt lite att göra, då är det inte så jävla roligt. Men det kan ju bli oerhört stressigt också när det drar igång då. Och nu har det blivit lunchdags för länge sedan. Vad är det som händer, Ola Conny? Ja, jag letade efter Morgan här för att vi skulle ju äta. Han och jag, vi hade bestämt tid. Och det verkar inte bättre än att till och med personalen har svårt att hitta varandra. Hej! Du har inte sett till Morgan än. Jag har inte sett den på taget. Det var märkligt. Jag får jaga vidare. Han är väldigt punktlig så han kan man ställa klockan efter. Men idag är det något som är tokigt. Jag förstår inte vad som har hänt. Det är nästan som man börjar bli lite orolig men jag hoppas att allt är i sin ordning. Morgan. Nej, det var inte.
Jag söker Morgan. Kan du hjälpa mig att ropa upp han? Ska jag göra. Absolut. EKs personalradio. Ett meddelande till Morgan Karlsson. Morgan Karlsson. Var vänlig, kom till kundtjänst vid ingången. Där kommer han ju. Det var ju på tiden. Nu ska jag fråga vad han sysslar med. Hej du. Hallå du. Har klockan stannat eller? Ja, nej, jag blev försenad som regn. Jag hade så mycket att göra där borta. Jaha. Jag stod där ett tag. Vi ska upp och äta nu. För ja. Klockan är så pass mycket. Ja, men jag ska bara köra ner med min binge. Ja, ja, men då hänger jag på så hjälps vi åt så du ja. Får den ner där. Ja, ja, men. Vad mycket att göra då? Ja, det är en hel del. Har inget annat nytt som har hänt då? Nej. Ja, det var gött det här. Ja, vad fint. Nej, jag tänkte jag skulle börja på det där, som du sa, och klippa väck lite vissna buskar och sånt med en häcksax. Ja. Du dricker inget kaffe? Nej, jag tar inget kaffe. Det är bra, jag är nöjd. Ja. Annars så bjuder jag. Nej, jag vill inte ha. Nej, det är bra. Ja, det ser välfyllt ut. Jag ska ta en koll här nu. Chipsen har gått åt rätt bra. Första dagen på jobbet och Ola Conny har snabbt blivit varm i kläderna på sin favoritavdelning. Jag lagde brödet. Den ska inte ligga där. Om man ser någonting som ligger här i hyllorna, att man liksom lägger tillbaka det. Det ska ju liksom säljas det med. Vad gör du, Ola Conny? Jag kollar så det är rätt datum för att så inte ligger och är för gammalt bröd i butiken. Ja, det ser bra ut. Så här blir det nog att packa upp idag. Ja, här ligger lite bröd nere här. Skönt att vara tillbaka bland brödet. Ja, det är skönt. Det är kul. Och så har vi fått in en ny sort. Innan hade vi havrebit. Och det här är fröglädje. Det ser väldigt god ut. Har du lust att visa lite vilka bröd det är som går när och sådär? Ja, det här går ju mycket på fredagar. Frallor är ju liksom typiskt fredag, lördag. Dela den i mitten och lägga lite ost och smör och marmelad. Det här går också väldigt mycket. Och det här, det går alltid mycket när det är helg och semester och sommar. Och vid själva brödbeställningen är det många parametrar att ta hänsyn till. Det här är brödpärmen. Och så här ser det ut då när jag, de andra har gjort jättebra. Men jag är lite noggrannare då, va? För att jag skrev ju alltid in vädret. Så går jag tillbaka föregående år. Då ser det ut så här. Den 23 juli år 2007. Då var det varmt. Vecka 27 var det också varmt. Men skulle det då bli ett jättedåligt väder, kanske tisdag, onsdag, om man inte går tillbaka och lurar sig på det som var. Så jag bara gör så. Och ser jag då att det är slut där, så ökar jag det. Här fyllde jag bland annat när Victoria gifte sig. Och så kör jag det systemet hela tiden. Och då är det ganska bra, för att då går man bara på semester. Så det kan vara måndag och sen kan det vara högtryck hela veckan ut. Och så blir det lite dåligt från tisdag till fredag förmiddag. Var det dåligt väder kanske just onsdag. Och det blir bra väder kanske onsdag därpå då, va? Vilket jag kan kolla på datorn här, va. Så får jag ju ändra den beställningen. Men bullar går ju alltid hem. Det märker på semestern. Vi får se vad man hittar på när man kommer hem. Och Ola Conny kan summera den första dagen på jobbet.
Man får köra med öppna rutor när man kör hem. Om man har arbetsskorna på i bilen alltså. En fruktansvärd fotsvett. Men nog är det allt bra fint att vara tillbaka ändå. Är extra tidigt idag och har trots det inte hunnit med sitt morgonkaffe. Nu håller jag lite frukost lite senare än alla andra. Annars brukar vi sitta en 20-tal, 25 man. Det är därför jag är lite tomt idag. Jag har inget kaffe kvar. Se om vi har på den andra termosen. Vad har du för macka med dig idag då? Det blir en skinkmacka. Som jag köpte skinka och bred igår på Gekås. Jag äter bara ett par mackor då vid 9-tiden. Och sen i regel alltid så äter jag dagens lunch. Förutom om det är lever eller någonting sånt här, då brukar jag gå ut. Jag har haft ett väldigt rikt liv. Vi har haft dubbla jobb och har inte varit arbetslös och det har funkat väldigt bra. Så att jag är väldigt lycklig lottad och tycker det funkar bra. Och att arbete jag går till som jag trivs till varje gång. Sen har man ju alltid perioder, alltså i lågsäsongen, att i januari, februari det är lite segt och sådär också. Men det går ju aldrig få livet på topp alltid. Oftast är det ju också mycket sånt där enkelt, att man har ätit lite dåligt eller någonting sånt där. Alltså var man får en kopp kaffe i sig så kan man ju vara pigg igen, så att det kan gå upp och ner. Conny, som vanligtvis jobbar på brödavdelningen, har fått rycka in i charkuteriet för att ge en hjälpande hand. Du har ett ganska ovanligt namn. Ja. Kan inte du berätta lite om det? Ja, det har bara blivit så att för långt bak i släkten har alltid varit dubbelnamn, och min farsa han hade också dubbelnamn, för det har bara blivit så. Min farsa heter Karl-Erik och en av farbror heter Kurt-Evert och en annan heter Per-Olof och som bror som heter Ulf Perry. Så det är, men så blev jag som fick det mest ovanliga om man säger. Så detta, men jag är stolt över det ändå. Det har väl varit lite åsikter ibland när jag gick i skolan. Men det har varit mycket positivt ändå. Det är liksom kanske skär sig lite, men ska det vara ovanligt så ska det vara. De behöver inte förväxla mig med någon i alla fall. Ska vi köra ena dit eller ska sluta här? Hur länge har du stått där efter? Ja, det är lite ovanligt. Det här brukar jag faktiskt inte göra. Men idag har det mycket att göra, så att jag fick rycka in och hjälpa till med kylas. Och det är rätt så kul faktiskt. Det här är en god kar när man ska koka. Och då får ju vattnet inte koka upp, utan ska vara precis på gränsen till kokning, va? För annars så spricker korven. Och så ska det vara färskt korvbröd. Och så kan man göra lite potatismos. Och så kan man göra en halv special. Är jag riktigt hungrig så kör jag en hel special. Då blir det två korvar med mos. Ja, det ska vara någon bot. Morgan har hunnit sluta för dagen och är hemma i huset som han har tagit över efter sin far. Det där med att rensa gårdsplanen. Jag hade min far som tradition att varje lördag eftermiddag så rensade han gårdsplanen. Då var det helg. Och det är något jag har försökt ta vid. Det blir inte riktigt varenda helg jag gör det, men jag försöker göra det. Sen är det också väldigt bra för att slippa man så mycket ogräs i den och få det jämnt och fint. Mm-hmm.
Känns det lite ensamt så här i så här stort hus? Jag är inte så ont av ensamheten, men det är klart att det var aldrig fel. Man är ute och dansar och svänger sådär, så att man försöker att hitta någon sådär. Vad är det för tjej du vill träffa då, Morgan? Nej. Jag har varit en sån person så att jag liksom har jag haft tjejförhållande och sådär grejer, men jag har ju haft väldigt ont av det, till exempel när man lämnat separerat. Så jag är inte den typen som letar en tjej och testar en tjej en månad eller så, utan jag är mer ute för förhållanden som kan vara stort sett hela livet. Man har väl haft blind och inte träffat någon riktigt rätta. Please give me second grace. Please give me a second face. I've fallen far down. Vad skulle en tjej kunna tillföra i ditt liv? Nej, det vet jag inte. Det har jag inte tänkt på så mycket. Inte så direkt. Det är inte så liksom att jag funderar så mycket på det, utan man får ta det naturligt när det kommer. Och om man tar ut så träffar man någon och så kan det bli väldigt bra. Är det det du hoppas på? Ja, man kan säga som så att dela meningen med människan, att ligga i genernas natur att man ska vara två. På något vis, tror jag ju. Du är inte rädd att tiden springer iväg då? Nej, det har jag inte varit rädd för. Det får man ju ta. Livet har ju sina skjutsningar liksom. Och jag är ju också en person som är kyrklig och går i kyrkan och sånt, så är grejer, så att jag menar på det att skulle livet springa från en så att man inte hinner med och jordlivet slut, så kommer ett liv som är bättre. Högtryck i butiken. Känner du dig lite stressad här nere? Ja, det blir det ju alltid lite grann då, va? För att väldigt många har ju krav på sig då, så att man får ju cheferna på sig liksom att det och det och det ska fram och sånt. Så det blir ju lite mer påfrestningar i högsäsong än i lågsäsong. Men ofta så planerar vi väldigt bra då och buffrar och ligger på och sånt och grejer, så det brukar inte vara några stora problem. Då går jag över till Gekås. Lämnar jag detta. Halv tolv. Halv flöjte. Vad man kan se här då, det är typ de jackorna som hänger där som går ut på liningssystemet. Går vidare då om en 20 minuter ner till Gekås. Och så sen kan man se dem i en kundvagn. Då får man se hela kärjan då. Och sett dem lastas av på lastbilen på morgonen, så att det är fantastiskt. En annan som passar på att ta lunch är Ola-Conny. Och idag serveras en något exotisk anrättning i personalrestaurangen. Hej. Dagens. Ja. Vad är det för mat idag, Ola? Flygande Jakob. Jag kan undra var det namnet kommer ifrån. Ja, jag har ju funderat, men jag vet inte. Jag brukar gilla all mat.
Och när mat jag gillar riktigt extra så äter jag väldigt mycket mer. Men vad jordnötterna kommer in i bilden, det förstår jag inte. Jag är väldigt glad i mat. Och svamp är rätt gott med. Morötter är bra, det säger man man blir brun av. Då slipper man lägga och sola så mycket. Ja, får säga det att jag har ju alltid älskat mat. Ända sedan jag var liten. Och när jag gick i skolan så åt jag rätt så stora portioner. Men när jag bodde hemma så klagade mina föräldrar att det blir för dyrt att ha mig hemma. De sa, det här går inte, du äter oss i huset. Ja. Men Boris har kommenterat det någon gång, han tyckte jag skulle betala dubbelt. Bananerna var toppen, det var verkligen kryddan i maträtten, får jag säga. Bananer är jättegott. När man har, ja, det är bra man gjort med dem, man har värmt upp dem eller lagt dem i ugnen. Och det var gott, kanon, det satte smak i riset. Är du mätt nu då? Nej, inte riktigt, jag får nog ha lite till. Nej, det ska bli gött med lite mer mat. Hej, jag önskar lite mer mat om det går bra. Det var gott. Tack för det. Tack så mycket. Ska man klara sig eftermiddag? Ha lite sånt här så det blir lite mer krydda i käket. Medan Ola-Conny påbörjar sin andra portion. Hej då. Hej. Vad gör du? Jag har fast jag bröd, men jag åt för mycket till middagen idag. Alltså, det är för bra. Jag känner att jag fick ett håll. Ja, men. Du slutar fyra, va? Jag slutar fyra då, men jag tänkte bara höra det. Min kompis in i stan, Falkenberg, han är ju väldigt intresserad av surströmming. Jag tycker det är gott. Gillar du det med, eller? Ja. Är det någonting vi skulle kunna äta tillsammans en gång? Ja, det kan vi göra. Skulle vi kunna göra? Det låter gott. Ja. När ska vi ta det då? Nej, jag vet inte. Jag tänkte helgen hinner vi ju inte kanske, men vi kan ta nästa helg. Ja. Kan vi göra det? Det låter bra det. Ja. Det låter kul. Ja. Ålagilla har jag varit på. Det är grejer det. Jag fiskar ju ål för mycket själv. Och så gjorde jag ordning ålen. Ja. Jag la in ålen i en... ja, och en bakplåt om jag säger. Sen vill jag ugnspannkaka. Nej, det är inte min grej. Nej. Ål är inte riktigt min grej. Men jag tycker mycket om ål. Stekt ål och rökt ål och inkokt ål. Ja, men. Ja, men vi får la köra på det då. Vi hörs. Jajamän. En surströmmingsskiva var bokad och Ola-Conny kan återgå till brödsorteringen. I min lilla Så då. Har du ingenting särskilt för dig i eftermiddag så kan vi hjälpas åt lite i trädgården så blir jag klar med. Ja, då gör vi det. Men vi får la byta om först. Ja, vi kör på det. Jajamän. Morgan och Ola-Conny har slutat för dagen och har tänkt göra en insats med lite trädgårdsarbete. Jag tänkte att du skulle få räfsa gårdsplanen. Ja. Jag har en jättefin riva till dig. Ja, den var ju smart. Men du lärde dig skikt. Ja. Thank you.
Jag får hålla på några andra sysslor och luka till lite grann och kolla upp läget. Ja, men ska du räfsa nu då? Ja, nu gör vi det. Så ska jag ta fram saxen. Ja, det är bara att ta dem jämst här med, va? Ja, men. Du förstår själv, va? Okej. Okay. Om man klippar ner en buske så kan man ju köra hårdare, men jag tycker inte det behövs nu. As we enter, come never think upon the biggest adventure. Must be dementia that you ever thought you could touch our credentials. What's the initials? You be jam rock the lyrical official. Send out the order. Laws and the rituals. Du verkar kunna det, Ola Conny. Ja, och man får ha lite fantasi ibland. Min farsa lärde mig. Och du lär Morgan. Och nu ska jag lära Morgan. Gammal läs brukar det vara. Nu är jag ju lite äldre än vad han är. Så han får vara så snäll och lyssna på mig då. Vad tror du, Morgan? Det blir bra. Nu har jag bara några timmar kvar. Ett scenario som gör sig påmint hos en av årets deltagare. Hur många korvar har du ätit på rad? Jag har nog klippt ett helt korvpaket själv, det har jag gjort. Det är 20 stycken? Ja, inga problem. Men nu är det korvbröd med, vet du, och så ska man äta på tid. Jag ska skippa senapen och ketchupen, det blir man bara mätt då. Men det ska nog, det är bara till att trycka ner. Ja, det ska bli kul. Man får jobba hårdare nu, så behöver man, kan man äta mer. Hoppas det är en god korv. Korvbröd är ju kanon, det har jag käkat. Det kommer ju härifrån. Det är bara att pressa ihop. Det här är gött alltså. De ska vara färska. Grova, det funkar inte. Då blir man ju mätt med en gång. Det ska vara lätt som en löparsko. Det ska bara flyta med. Jag kan undra om de är grillade eller om de är kokta. Det vet jag inte. Grillar man dem så krymper de ju. Ja, det är ett föredrag. Ja, då blir de ju mindre. Tror du att du rör hem detta då? Jag vet inte vad jag ska tro. Man får visa att man jobbar här på GK så visa vad vi går för. Det ger ju hjärnet och det ska jag göra nu med. Och mår jag allt för dåligt så ska jag gå och köpa Coca-Cola. Det brukar jag rensa magen. Nu laddar jag bara med vatten. Titelförsvararen Benny är ju med i år också. Ja, han har jag respekt för. Jag måste ju ta två korvar på en minut. Fixar man det i första fem minuterna, då är det ju ganska lugnt. Kan man ju sega i slutet. Hej du! Morgan, han har inte kommit än. Jag har inte sett Morgan idag. Ola Conny, som ska ställa upp i korvätartävlingen, är nu på jakt efter Morgan för att få med honom som publikstöd. Känns det viktigt att Morgan kommer? Ja, men det är roligt, för är inte han här någon dag, då känns det rätt tråkigt. För vi pratar alltid om vad vi ska göra och hur dagen har varit. Och vi är liksom på andra samma våglängd, om man säger. Det är kul. Jag letar efter dig innan. Alltså, varför det? Är du, ska du med på den här tävlingen? Karlvätartävlingen? Oh, nej, det tävlar inte min grej. Alltså, det avstår jag nog från. Men du kan hänga med. Och som koll. Och det kan vara roligt när du är med. Ja, kan jag gå ut och titta på det. Ja, men då säger vi så. Ja, du får bra. Äta middag lite tidigare. Ja, men. Så syns vi där utanför. Ja. Hej då, du. Hej. Men det är inget mot vad jag är nu. Nu känns det när man har så mycket folk runt omkring sig och äta på kommando, det är inte lätt. Det är första gången som Ola Conny ställer upp i tävlingen, men hans väldiga aptit är vida omtalad. Han äter enormt mycket. Han får ju en bit som alla andra, men han äter ju desto mer potatis och sås. Enorma mängder. Ja, jag är lite rädd för konkurrenterna i år. Men vad har du för taktik då? Jag går ut lugnt för att jag väntar ju vad de andra äter och sånt. Sen ökar jag i slutet så att jag tar dem på målsträcken. Det är bara att köra på. Köra för det riket. Då ska jag mycket snabbt ta reglerna. Och ni ska på 7 minuter.
äta så många ni orkar. Ni har ungefär 20 var på brickan. Varsågoda och sätt er. Och man får bara äta en åt gången. Så ni vet det. Efter pausen. Ja, ni ger alla samman en riktigt jätte varm applåd redan innan så kommer de igång bra. Nu är det så äntligen dags för den stora uppgörelsen om vem som kan äta flest korv med bröd på tid. Är ni redo? Klara, färdiga, ät! Kom igen nu campingen, nu kör vi! Ni ska veta att prisbordet är, det är bara digna. Tänk er själva att kunna vinna nyplockade blommor. Nu har det gått 3 minuter. Det är bra. Så ja. Nu är det lite val på er. Hur går det för Ola, Conny? Sen ska ni öka jag trappan i takt med att gå här. Om han vinner eller inte. Ja. Får hoppas han vinner. Han är jäkert på att äta. Du får ropa ut ditt stöd så han vet att du finns här. Nej, det vågar jag inte. 2 minuter kvar. 5-5. Ola, Conny är också uppe på 5. Kan vi hjälpa till att elda på nu sista halvminuten så de får en grande finale. Oh, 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 oh. Morgan, klappa ordentligt. Ta fören här nu. Det är bra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Klapp! Tack ska ni ha. Då har vi faktiskt en vinnare och det är Benny som är titelförsvarare som lyckades klämma i flest. Jag undrar om att han har 3 kvar i munnen. Ja, då är det inte mer prisutdelningen som motstår. Varsågod, jag tänkte att det blev besvärlig för dig på bussen. Tack för det. Grattis, strålande jobbat. Och presentkort ska du också ha. Tack. Då var tävlingen avgjord, tack för att ni tittade. Skynda in och poppa nu. Ola Conny räckte inte ända fram den här gången, men hamnade på en hedrande andra plats. Ja, jag är imponerad. Mycket imponerad. Det var lite svårare motstånd i år faktiskt. Nej, det känns härligt. Jag är stolt nu att man är ju från Ullared med. Så att det är bra att man bär titeln som Ullareds korvätare. Gick det? Nej, det var segt. Det går bra att vara tvåa med, men det var jävligt svårt att få ner korvbröden. Vad fasen? Ja. Men du får lära inse det att du fick maten gratis. Jajamän, jag slapp ju att betala middagen idag i alla fall. Jajamän. Det var, nu är jag inte hungrig, jag är lite hungrig jag faktiskt. Nu ska du få äta matsalen ändå? Det hade nog gått, men en mjukglass hade inte varit fel. Fasen. Conny, våran bästa medarbetare tror jag. Ola Conny som nyligen tryckte i sig 7 korvar med bröd är fortfarande lite småhungrig och anmälde sin tjänst som provsmakare. Är du svag på bakelse? Och tårta. Och tårta, ja. Kan du åka nu? Kan du inte tugga färdigt innan du pratar? Det var mycket bättre än korven. Ja. Var det? Ja. Den var faktiskt jättegod. Vad bra. Kan du vänta på att du börjar tugga färdigt? Kan du tugga ur innan du börjar prata? Ja, jag tyckte det kändes pinsamt att prata med mat i munnen. Det såg jag att du gjorde, så då är vi samma människa. Precis, det var bra. Så fick vi på alltså, det var underbart. Då kan du känna på hur det var att svälja korv och full stycken i en full. Ja, det var, jag vet varför jag inte ställer upp i den tävlingen. Ja, det tycker jag att göra den bättre själv. Det kan jag tala om med en gång. Den var dundergod. Den är väldigt gott. Åh, vad kul att höra. Och det är ju väldigt naturligt. En annan som håller på med trädgård och sånt så har man lite svårt för att förstå att man kan göra någonting med morötter i en produkt som är kaka då va? Ja. Så det kommer bli en succé? Ja, det tror jag säkert. Absolut. Kommer den och ens. Morgan har sin lediga dag idag och har tänkt skoja till det lite.
Han och Ola-Conny ska nämligen ha en surströmmingsskiva. Låt se om jag hittar några gamla grejer jag har. Lite ljuslingor och julgrejer och sånt tar jag här. Och påskpynt och såna här grejer. Vad är det som händer idag då? Nej, jag har bjudit in med Ola-Conny på surströmmingspremiär. Känns det kul då Morgan att Ola-Conny kommer? Ja, det är kul. Vi har alltid haft kul. Vi har varit goda vänner i många år och sådär. Så att, och sen det sista nu i sommar då, så har vi ju varit ute mer och mer och lärt känna varandra på ett annat sätt. Så att det är en person som jag har väldigt roligt med. Ska vi se vad vi får för ljus. Det blev fast sken. Det blir inget blinkande sken. Du går verkligen all in på premiären. Ja, det får man göra, vet du. Det får ju vara någon reda med det, va? Så. Har du känsla för design? Ja, lite grann. Det är klart att man får alltid i det moderna samhället så... Man lever i så vill man liksom kanske ha videon helt perfekt och man vill ha storbilds-tv och man söker sig efter det. Och... ingen teknik för. Det får vara. Hallå. Det var Janne. Vad har du för hattar då? Det är dessa. Tror jag får Ola-Conny till att ta på en sån här hatt. Ja. Ska la duga. Det var jättefin. Ja men. Tror du han tar på sig en sån då? Det måste han göra. Annars får han inga surströmming. Strömmingspremiär. Hej du. Hallå du. Jag blev försenad. Jag hittar inte bilnycklarna. Det var ingen fara. Det regnar. Det regnar som fasen. Så jädra fint jag hade dukat upp med det var tråkigt, galanger. Och... Det var ju tråkigt. Ja visst. Men du vet, det är sånt som händer. Ja. Men fisken tycker ju om vatten. Ja. Ja, det var ett tag sedan man åt surströmming nu. Man är lite nervös. Stanken är jobbig men det är smaken som är det viktigaste. Ja men. Ja. Ja. Vi får lägga in och se om vi kan göra någonting i ordninget. Ja, de är inte billiga som här mandelpotatis. Vi får väl kosta på oss lite grann nu när vi har lite extra bjudningar, vet du. Ja. Snapsvisor då, grabbar? Ja, det är de gamla vanliga. Vilka är det då? Helan går och gödna leker i vassen. Hur går den? Kan du den, Morgan? Nej. Jag har inte så bra sångröst, men det gäller när gödna leker i vik och vass och solen går naken sjö någonstans. Ja, då är det vår. Se upp där nere, nu kommer han. Ja. Och de här inga, de får hänga på lamporna här ute i vindgången då. Du, vi får lätta på locket kanske. Ja, det är... Jag lägger inte på så mycket här inne för att det är skillnad att vara ute. Vi talar en till början här va? Jag tror inte vi klipper två. Nej, det räcker nog med en. Det är ju ingen dejtingmat här, det kan jag ju tala om. Ja,
det luktar gott. Och fan, visst luktar det. Man vänjer sig. Så, då ska vi hälla stat. Jag kan ta det. Vakta så inte häller. Vi häller ut det här vid sidan om bara. Det är det som luktar, vet du. Ja. Får jag ta det här med? Luktar bättre. Du får väl äta då. Har du tryckt upp det här sånghäftet, Morgan? Hemma hos Morgan har läckerheterna nu dukats fram och det är bäddat för fest och håll igång. Surströmmingen går i havet bland tang och korall. Surströmmingen går i havet bland tang och korall. Han tar sig en kallsup. Vad fan har varit de här jävla hattarna? Det är ju... Det ser bra ut. Det är ju fel. Vi ska ju fan ha tacomiddag till detta, du. Ja. När gäddorna leker i vik och vass och solläggen och hans sjöblomstans, ja då är det vår. Se upp där nere, nu kommer han. Det är bra. Det är fina grejer detta. Du äter ju ben och allt. Ja, jag tar allt upp. Ja, man äter salt. Luktar väl salt. Jag kan inte den heller. Vad tror du? Jag har legat länge. Skål. Skål. Gäddorna leker i vik och vass och solen går bakom sjöblomstans. Ja, då är det vår. Se upp där nere. Hej. Hej. Ja, det går inte att gå ut på dans efter en sån middag. Ja, vad tror du? Det hjälper nog inte. Det är durant. Ni får la duscha efter detta sen. Jag har en överraskning till dig. Jaså? Ja. Jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Morgan och Ola Conny har avnjutit den första surströmmingsburken och tycks än så länge inte ha tagit någon skada av den gästa fisken. Sammanhållning här på avdelningen. Ja, det kan man säga att det är. Jättebra stämning. Jag har inte problem med någon enda än, utan det funkar jättebra. Vad är roligast då? Jobba med killar eller tjejer? Det har ingen betydelse. Jag jobbar med nästan vilket som, så att min del spelar mindre roll. Det är kanon som jag har det att ha båda och, om man säger så. Vad ska du göra nu för något? Jag ska plocka skräp. På avdelningen gör jag alltid efter middag. Om det inte är akuta lass som ska upp, då brukar jag ta det. Men det beror på hur det ligger till. Det vet jag inte hur det ligger till. Hur är läget då? Det är bra, själv då? Ja, det är bra. Är det så att folk träffas och blir ihop här på jobbet?
Ja, det är många par. Jag vet många där borta på Sunnerväng som har fasta förhållanden och sådär. Så att det är rätt så vanligt liksom. Framförallt då när vi har väldigt mycket fester och sånt där då, va? Så man går här på jobbet och så lär man känna varandra, så att det är ett fint tillfälle. Du har aldrig träffat någon på jobbet då? Jo, jag har träffat någon sådär, men det har inte blivit något sådär långvarigt, utan det har varit mer korta förhållanden som jag har träffat här faktiskt. Men det är några år sedan nu faktiskt. Även kunna servera dryck. Öl. Ja. Det är det starkaste vi får sälja. Hur stark är den då? Det är 3,5%. Öl. Och det andra är 2,8. Men lättöl har vi inte. Så jag... Många som frågar efter det, va? Men det är ju som jag sa innan, snäppet värre än lättöl. Men jag rekommenderar inte att köra bil på det direkt efter, det ska man inte göra. Ola-Conny, jag har hört att du är en jäkel på att gå på händer. Ja, alltså, jo, jag är ju rätt så vig så sett, va? Så jag har ju tränat lite så, va? Kan vi få se nej, på händer? Nej, inte här. Inte här, nej det går inte. Inte butiken, det går inte. I hissen då? Det är ingen ser. Det kan jag göra, eller i källaren. Ja, vi går ner då. Ja. Ja, som sagt, det var ju ett tag sedan då, va? Helsike. Jag har kunnat gå många, många meter, men det här var ett tag sedan. Jag tycker du var duktig. Det är svårt att hålla ungdomen uppe, va? Men vad tränar du när du tränar då? Jag håller på med friidrott och cyklar på enhjuling och kick på händer och judo och allt sådana här grejer håller man på med. Och tänkte att det är, man ska ju hålla på med allt, va? Var det någon speciell gren i friidrott som du var bra på? Kula diskus var det. Men när man var 15-16 år då var det ju liksom att det hängde moped och tjejer, eller så var det idrott, va? Men jag gick över till idrott istället, för jag tänkte att det gäller att satsa så mycket som möjligt på den biten, va? Så det var många som fall ifrån, för de valde moped och tjejer istället. Men jag tänkte det kan man ta sen. Jag satsade på andra. Och sen, ja, det blev så, ja. Ja, jag får återgå till jobbet. Morgan har lämnat varuhuset efter dagens arbetspass och har bestämt sig för att göra en insats i hemmet. Det blir inte av på sommaren att man dammtorkar och såna här grejer då. Det blir väldigt fint när man väl har gjort det. Hade du kommit här för förra året när jag inte jobbade på kem då, hade jag ju tagit upp en stor trasa med vatten och torkat och såna här grejer. Så att man har ju sett lite såna här produkter då. Och det är alltså att du går mycket fortare? Ja, det går mycket fortare och blir mycket fräschare och renare. Vad heter den då? Mr. Fraxley. Väldigt bra och effektiv. Sen finns det olika många andra produkter på Gekos, va, som man kan ta också. Va. Men jag har varit ny i gamet så jag har inte provat alla. Men jag lär mig efterhand. Så det är lite grann vad jag håller på med. Så du gör liksom en storstädning en gång om året? Ja, det gör jag nu. Då börjar jag med pannrummet först. Vad har du satt igen där uppe med de hålen, va? Nej, det har blivit det där var oljetanken då innan, va? Så att vi hade... Oljeledningarna ner till tanken satt där.
Och varför det inte ska gå in möss och råttor då. Så har jag tryckt upp ölbarkar då, för jag tror att de inte går igenom då. Men det är en grej som hade odlat sett det, så hade han tagit tag i det och kommit hit med musleven och smurat igen det. Här har jag min bastu. Så här brukar jag sitta ofta är det fredagkväll. Man sätter sig och tar en bastu och även att man tar en öl eller par pilsner till det. Något som jag har upplevt som väldigt positivt, det är om man är halslös och sådär. Att man badar bastu, men jag har haft som rekommendation att gå till bastun och torka ut och så dricka mycket ny vätska och få väck den gamla vätskan och på så vis lätt friskare fortfarande. Men det är någonting som man inte ska prata offentligt om, för att doktorer och sånt kan ju tycka att det är mycket skadligt att gå in i en bastu och sätta sig inte och dricka. Men jag upplever det som så vis att man får väck det gamla och in med det nya. Så köpte en fin skjorta. Ola, Conny och Morgan har bestämt sig för att åka iväg på en kryssning på sportlovet och är i full gång med att packa. Måste man ha med sig lite viktiga grejer här med, vet du? Parfym får vi ha här. Jag ska få mig lite här själv. Jag har sagt till Morgan att det är rätt viktigt för det att man luktar gott, som sagt. Så. Har du gett Morgan lite tips och så inför resan, eller? Ja, jag har sagt till han det att han ska inte gå i vita sockar. Han ska ha svarta sockar. Och det fick jag ju lära mig. Då kan han ju glömma den dejten. Särskilt den dagen, för det är nog rätt avtända att gå med vita sockar. Har du någon speciell packteknik, Morgan? Nej, det är väldigt enkelt. Det är väldigt enkelt. Jag har inte så jävla mycket med mig, utan jag tänkte mer att strejka till en skjorta i så fall som jag skulle ha med mig. Nu ska vi se här. Allting är med. Två par byxor. Kalsonger, livrem, en skjorta, t-shirt, tenniströja, slips, ett par skor, tandborste, tandkräm. Och sen har jag satt på den här, not your bag. Den är min och ingen annans. Ja, det är lite vitt på den. Då har vi den där, allting är färdigt. På att stryka skjortor. Jag har lärt mig det och det är ingen som klagar på mig, så att det funkar bra. Ja, den får anses färdig. Den ser rätt så bra ut. Morgan, du har pratat om en stark resa. Vad är egentligen en stark resa? En stark resa för mig, det är att man åker till något okänt mål som man inte har åkt innan då. Så man är väldigt taggad för att komma till ett främmande land. Hur ser tullen ut och
Hur ser flygplatsen ut och hur ser hotellet ut och hur är maten och allting? Det är väldigt färgstarkt. Morgan och Ola-Conny har packat allt de behöver för kryssningen och ska nu bege sig iväg mot Stockholm och den väntande färjan. Så, nu sticker jag. Sitt ner. Nu ska jag iväg och resa. Jag kommer hem imorgon. Men du begriper inte vad jag säger ändå. Men du förstår nog mer än jag kan tro. Plånbok. Nycklar, telefon, resväska, matsäck. Det var allt. Just det. Pass, plånbok, packning. Det är viktigt. Den där dörren kan man hålla på och rycka hur många gånger som helst. Men sen tänker man låst eller låst jag inte. Man har kort minne. Allting är med. Jag känner att det känns rätt nu. Kolla så allting är med. Byxor, skjorta, skor. Hallå! Hur är det? Är det bra? Och bara kolla så allting är med. Är det laddar? Ja. Är det laddar? Jajamän. Ja. Bara kolla här, låsa allting nu då. En fin dag idag. De sa att det skulle bli snö. Det är ju bra nu att det är så fint väglag. Det kunde lika gärna varit snö nu. Ja, det är himla tur. Du har inga vinterdäck på bilen nu utan det är friktionsdäck eller vad är det? Ja, det är vinterdäck men det är friktionsdäck. Ja. Du har aldrig velat ha någon katt eller så hemma? Nej. Nej. En katt hade inte varit fel? Han blev påkörd av vägen hela tiden. If you miss the train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow 100 miles, 100 miles, 100 miles, 100 miles. Vad är det du står på den nu? Älskar vilt. I'll be free, I'll be free. I'll come home to my country. Someday soon the tide will turn. And I'll be free. Det är Globen. Vad ser du där? Där, ja. Ja, det var ett tag sedan man såg den. Jag har varit där inne. Ja, jag har varit där utanför. Det känns som att vi har kommit till den stora staden. Här är en helt annat tempo. Jävla trafik. Morgan och Ola-Conny har äntligen avverkat de 46,7 milen mellan Ullared och Stockholm. Och är framme vid färjeterminalen. Nu är ni på, grabbar. Det är fint. Det är bra. Känns bra nu när man är på plats. Vad ska ni göra nu då? Nu ska vi checka in, hitta vår rumsnyckel och veta var vi ska bo någonstans. 201. Det är ditåt, va? Får du leva? Ja, jag tror det. 201. Titta här. Här har vi det. Ja, det ser ju jävla ut. Titta vilket rum. Ja, visst. Oj, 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 oj. Fy fasen. Det är lyxsvit. Det är lyxsvit. Men du? Va? Ja. Fan, ska jag behöva ligga dubbelsäng med dig? Det får väl gå. Då får man ju knacka på dörren om du är här före mig. Det kan ju gå illa annars. Ja, visst.
Hej du, vad ska vi göra? Här finns ingen öl. Nej, vi får klä om oss och gå ner och sätta oss i den här ölshoppen. I den här skotska pubben. Ja. Men titta här. Här är champagne här du. Ja men, ska vi ta en sån nu då? Det gör vi med en gång. Fina grejer du. Dricker ni mycket champagne? Nej, det är sällan. Det är till nyår. Nyårsafton. Ja, skål då. Skål. Och framgång ikväll. Ja. Det var inte fel skam du. Vad fint. Det var gött. Vad fint. Ja, detta måste vara akten. Tror du inte det? Eller? Ja, förfören är åt det hållet och akten är där. Ja, det vågar han inte svara på. Ja, för han går ju framåt. Ja. Jag får väl hoppas att han gör. Parfym har lånat mig. Jag glömde det hemma. Morgan och Ola-Conny har bara sista piffet kvar innan det är dags för middag och dans. Vad tror du om vem? De är neutral. Och så har du den här, den är lite vassare. Ja, den kör vi av med. Jag kan ta den med. Det blir en jävla blandning. Yeah. Tror du inte det? Jo, det blir säkert bra. Du ser lite blandat, Morgan. Ja. Jag tar lite grann. Vad som bjuds. Jag glömde mina grejer hemma. Jag trodde jag hade packat allt i ordning, men det hade jag faktiskt inte gjort. Ska du ha hårgelé? Nej, det använder jag inte. Jag kör naturlig frissa, vet du. Ja, mitt är torrt som ståltrå. Ja, men. Det går bra. Då låser vi den nu då. Och stäng igen den här nu. Så får vi lokalisera var vi var någonstans vi bodde. Ja, du kan alltid lita på pojkarna över 35. Det verkar vara bra att säga det. Det verkar vara bra att ja, visst. Söker du mannen med stil och etikett? Var är ni på väg någonstans? Ja, vi ska gå och äta. Den här buffén nu alltså, det är väl smörgåsbord eller vad är det, Morgan? Ja. Det ser dejt ut, Morgan, det får vi ta extra mycket av oss. Morgan, kör du gamla favoriter eller testar du nya grejer? Jag tar det som ser gött ut, som det passar bra in. Då ska vi kolla brödet, Morgan. Ja, men vi går och gör det med en gång. Det ligger lite för långt upp på hyllorna här. Ja, det är, kragen är för hög här. En på fem så sätter jag nog faktiskt en trea i uppläggning här. Vad tycker Morgan? Ja, det är för räcka. Jag tänkte jag äter så mycket bröd hemma så att bröd sparar jag till en annan dag. Men titta, här är ju ingen öl. Fan, sen är det slut. Titta där är det, på den sidan, Morgan. Glasen är för små. Ja, vi får vänta omgångar. Jaha. Jag tror att vi skulle ha tagit med de glasen, du. Ja. Men är det väl det här man kallar smörgåsbord, eller är det inte det? Jo, visst. Det tog ju mycket smörgåsar. Ja, har du varit på smörgåsbord innan? Nej. Tack så mycket. För Morgan och Ola-Conny fortsätter kvällen nu nere på dansgolvet. Hemma i Ullared är det en av varuhusets trotjänare är Ola-Conny som är inne på sitt 15:e år som Ullareds anställd.
Ola-Conny som tagit en tidig semester i år ska idag få lära sig ett helt nytt datoriserat beställningssystem för brödet och även ett nytt utökat brödsortiment. Ja, då var det dags igen. Jag kan undra hur det går med brödförsäljningen nu när det är så här fint väder. Jag tror mest att det är frall och baguetteväder nu. Strandbröd om man nu vill kalla det. Inte det där tunga, grova brödet. Det är inte intressant. Nej. Man vill komma ifrån vardagen och äta frallor och baguetter och bullar. Och fralla och baguette med marmelad och ost, det är gott. Ja, det var 3 veckor sedan man öppnade det här skåpet. Tiden går alldeles för fort. När man har roligt. Ja. Då är man redo för en ny arbetsdag. Hej. Ja, här var det mycket folk. Mer än vad jag hade tänkt mig. Allt har blivit väldigt mycket mer. Vi har ju ökat allting. Här har vi pönekakorna. Och ja, vi har fått ett nytt brödsortiment här med. Ända sedan jag börjat här så har jag alltid hållit på med bröd och det har legat mig varmt om hjärtat. Här är ju en massa öar med bröd överallt. Vi har bröd där och sen har vi där. Jag får säga det att jag älskar dubbelmacka. Dubbelmacka i bröd, tänker jag på nu. Ja. Ja, så nu ska jag gå ner och se vad min arbetskompis säger. Hejsan. Hej, Ola. Jag hade dykt upp en papperskorg sen jag var sist. Det var ju bra. Efter pausen. Hej! Ja, då får du visa mig hur vi gör det här med beställningen på datorn. Yes. Nere på brödkontoret ska Ola-Conny, som redan haft sin semester för i år, nu få lära sig ett helt nytt beställningssystem. Pärmarna står kvar. Ja, det är lite annorlunda nu för tiden. Väder och bröd, det ligger mig varmt om hjärtat kan man säga. Men tänker du inte på? Nej. Ska du visa mig hur det funkar? Yes. Logga mig in här då. Hur loggar du in det? På deras hemsida. Tekakor, vad ser jag det någonstans? Då får du först klicka nästa. Så gör du så att du kopierar från tidigare beställning. Ja, jag har lite svårt att förstå det. Jag bara trycker på knappar och tror att det ska bli rätt alltid, va? Om man klickar den dagen här då som man ska beställa. Så gör du så att du kopierar från tidigare beställning. Det är lite meck. Ja. Tycker du att det går lätt här? Ja. Jag är hemma på det nu. Vecka 19. Vad hittar jag tisdagen här? Detta är tisdag förra veckan. Jag hatar det. Jag tyckte det funkar så bra innan. Logga mig in här då. Detta är tisdag förra veckan. Kan du välja här? Kopiera från tidigare beställning. Jag är hemma på det nu. Det är ett litet lotteri det här. Men skulle strömmen gå så kan du ju alltid komma till mig. Ja, det är klart. Jag ringer dig då. Det här var gamla brödpärmarna. Så här såg ut förr i tiden. 2011. Och då ritar jag ju in väder här, va? På måndagen. Ja, då hade vi lite sol och moln. Och då hade vi sol. Nej, ja. Men nu ska vi packa upp bröd. Yes, så här kan vi inte sitta och köpa. Kom igen nu. Desto tidigare vi får upp brödet, desto mer säljer vi. Helt klart. Ja. Till Ada. Är på lagret har en sista plastrunda kvar innan han kan stämpla ut för dagen. Nu var denna tom. Nu är det bara att gå till nästa avdelning. Och här kommer mina sysslingbarn, eller vad man ska kalla dem. Framtidens konkurrenter. Som sagt var, de är inte... De stannar på allt som man... och tjuter och dånar. Men det är helt klart framtiden. Jag hade ju Grolle i fjol till att stå och plasta. Han var ju mycket mer social.
De kör sitt egna race. Vad är det bästa med det här jobbet, Morgan? Ja, det är ju att jag är fri. Och att det är jag själv som styr arbetena. Det är ingen som är på mig och säger att det ska du göra, det här grejen. Så det är väldigt bra. Man ska inte grubbla över sin framtid. Alltså det är ungefär som att jag skulle börja tänka på att jag ska måla om huset 2019. Man får leva i nuet.